Jag heter Bitte Andersson och jag är regissör för en lågbudget actionkomedimusikal som heter Die Hard, som är en lesbisk långfilm som har premiär 19 oktober 2013 här i Stockholm. Hur kom du på idén att göra den här filmen? Jag tittade jättemycket på film, jättemycket genrefilm, alltså typ ninjafilm, science fiction, action, zombie, skräck, ja, massa olika sån B-film och genrefilm. Och jag gillar verkligen sån estetik och såna filmer, men de är alltid jätteheterosexistiska, så här extremt liksom. Så jag kände ett starkt behov som genrefilmnörd att skapa en lesbisk variation på detta. Så egentligen handlar filmen om att skapa någonting för dig själv. Ja, det kan man säga. Mig själv och alla mina likar. Hur har processen varit att hålla på med filmen? Det har varit väldigt fattigt, väldigt svårt att hitta några pengar. Jag har hållit på med den i snart 3 år. Det kommer vara 3 år när den har premiär. Men det har också varit jättekul och det har anslutit sig så här extremt mycket folk som vill hjälpa till med filmen. Jag hade inte förväntat mig så stort gensvar, men det är ungefär 170 medverkande personer i projektet, både skådisar och musiker och folk som har hjälpt till med olika delar av produktionen. Så det är jättekul att det känns som att det är fler än jag som är intresserade av en sån här film. Och jag har fått jättemycket nya roliga kompisar och sådär. Många folk som har blivit ihop med varann och så under produktionen. Det är väldigt kul. Vad händer efter filmen? Har du nya projekt på G därefter eller du har inte kommit så långt? Vi ska göra en serietid. Jag är egentligen serietecknare, men jag har så mycket prestationsångest så att jag gjorde en film istället så länge. Och då efter filmen så ska vi göra en serietidning, jag själv och en massa andra serietecknare, där vi ritar spin-off-historier, alltså fortsatta historier om enskilda karaktärer i filmen. Och man kan också ha lite prequels och så, att man får veta lite så här vad som hände innan filmen och sådär. Så det blir en serietidning efter. Och så kommer filmen åka runt på en massa festivaler i ungefär ett år. Och sen kommer den, och på lite så här små independent-biografer och så. Och sen kommer den komma ut på DVD. Och det är en musikal, så vi kommer säkert uppträda en del. Alltså alla skådisarna kan ju spela och sjunga på riktigt sina musikalnummer, så de kommer uppträda lite som rockband. Det handlar om ett lesbiskt pudelrockband på en roadtrip på 80-talet. Så det bandet hoppas jag kunna, alltså att de kan ta lite spelningar och vi ska göra en skiva med dem och så. Kul. Vi är ju på en lesbisk frukost idag. Ja. Vad är dina tankar kring det? Vad betyder det att vara lesbisk? Ja, det betyder att man älskar kvinnor, tänker jag, och att man är en kvinna som älskar kvinnor. Men jag tänker också att lesbisk kan betyda, det kan vara lite vidare definition. Jag själv är bisexuell och för tillfället tillsammans med en man. Men jag kollade att det var okej, och det var det. Och filmen Die Hard är liksom en lesbisk film, som i att det är liksom, det finns någon typ av lesbisk erfarenhet hos väldigt många som är med i filmen. Men det är jättemycket transpersoner till exempel som antingen kanske har varit lesbisk, eller men som nu är en heteroman, eller kanske nyligen har blivit lesbisk när man har liksom blivit en kvinna, eller att man är bi och liksom kanske tillsammans med en man, men att man kanske har levt lesbiskt, eller att man ja, på olika sätt, eller att man trivs väldigt bra i lesbiska miljöer bara. Alltså det finns ju också heteron som inte trivs i sin könsroll eller i sitt heteroroll. Till exempel min syrra går väldigt bra hem i lesbiska miljöer och är verkligen en så här, som en faghag fast en flathag. Och det tänker jag också är en del av, det kan också vara en del av lesbiskhet, att man liksom älskar det och vill promota det. Vilka lesbiska förebilder för dig? Finns det några sådana i Sverige, tänker jag? Ja, bokhandlaren Karin Lindekvist är en lesbisk kvinna som jag ser upp till väldigt mycket och som har inspirerat mig mycket. Hon startade en kvinnobokhandel. Jag undrar om det var Medusa eller om det var en annan. Men hon startade liksom kvinnobokhandeln som fanns i Stockholm på typ
80- och 90-talet tror jag. Eller 80-talet. Sen startade jag en bokhandel som heter Hallongdottan 2006. Men hon är väldigt inspirerande. Hon är också så här extremt karismatisk litteraturvetare som verkligen kan prata om lesbisk kultur och litteratur på ett så himla jag vet inte, på ett så tilltalande och smakligt sätt. Alltså det känns som lesbiskhet och lesbisk kultur blir väldigt lätt så här förtråkigad i olika sammanhang. Att man liksom beskriver det som så här, ja, dåligt och tråkigt och jag vet inte, torrt. Men alltså hon har så här extremt lång tunga som hon brukar så här göra sådär med. Hon bara, vet ni vad det här är? Och så sträcker hon ut en jättelånga tunga. Så hon bara, en lesbisk blottare. Men hon är liksom kanske 60 år någonting. Men hon är en stor förebild. Och alla är Golden Ladies på RFSL. Jag har varit där några gånger och fått olika råd och tips till mina projekt. De är väldigt bra. Det är en pensionärsförening på RFSL. Saknar du lesbiska förebilder generellt i samhället? Eller känns det som att det saknas i Sverige? Ja, jag tror absolut att det saknas i Sverige. Jag tror också, precis som feministrörelsen, så tror jag den lesbiska typ rörelsen eller lesbiska världen är ganska, det är liksom generationerna är ganska åtskilda. Det finns inte så mycket kontakt så här, över olika generationer. Jag tror Sverige har någon tradition av att när det typ är fest till exempel, att alla är i samma ålder. Alltså att det antingen är liksom en pensionärsfest eller en fest med bara 20-åringar eller bara 30-åringar eller så. Och det tycker jag är väldigt sorgligt och tråkigt. Och jag tror att så här, kvinnor generellt skulle tjäna mycket på att knyta fler vänskapsband över generationsgränser. Men jag fick mycket lesbiska förebilder när jag jobbade i Hallongrottan. För det är mycket äldre lesbiska kvinnor som... Eller mycket äldre kvinnor överhuvudtaget som läser mycket böcker. Det är den största läsgruppen i Sverige. Så det var mycket så här, tanter som satt där och pratade om sina liv. Nu kommer jag att tänka på att jag glömde säga att jag ska rita en seriebok om ett nystartat HBT-äldreboende. Som inte finns på riktigt. Men som ska vara en massa intriger och sånt. Med en massa gamla lesbiska... Men ord... lesbiskt är bäst, alltså. Just det, jag vill citera Mian Lodalen som hon sa på Pride. Hon bara, oavsett om man är hetero, homo, bi, trans, spelar ingen roll. Jag önskar ändå alla unga tonårstjejer. Jag önskar verkligen... jag undrar dem och jag önskar dem att de gör sin sexuella debut med en annan kvinna. Eller med en tjej, en annan tjej. Och det håller jag med om. Det önskar jag verkligen att så här, de kunde rekommendera i skolan att folk kunde ha en samkönad sexualdebut. För jag tror att alla skulle må mycket bättre av det. Så mycket hemskt så här, heterosexdebuter här i världen. Tack för mig! Tack.